Nej förresten. Det var inte igår jag la på en sån här. Hörrni ni. Idag är det dags för att montera dit bakaxeln. Jag satte ihop den för ett tag sedan. Som ni kanske har sett. Har ni inte gjort det så kan jag lägga upp en länk där. När jag sätter ihop bakaxeln. Så kan ni kika där. Och idag tänkte jag att vi skulle montera den på bilen. Och som det är just nu så är den ju ganska så tom. Jag har ju satt dit stötdämparna, genomslagsgummin och de här skålarna till fjädersäte över till fjädrarna. Och vi kör väl bara igång. Det här kommer bli väldigt spännande hur jag ska lösa det här själv. Tidigare har jag faktiskt haft hjälp till det. Det är lite enklare men vi löser nog det tror jag. Så häng med! Det kan ju bli spännande. Om vi lyckas som jag tänkt mig. Kanske. Huvudsaken är bara få den i mitten ungefär där den ska vara så är det nog. Så är vi nog hemma. Men det är långt ifrån hemma. Jag ska se, jag tar någonstans. Så typ. Någonting så här. Nu ska det bara vi kan lösa det här. Det är klart. Det är lagom bökigt detta. Men vad fan. Och sagt att det ska vara lätt.
Nej. Jag vill ändå göra det. Ska vara från denna sida. Enligt alla Volvo-böcker. Ska bulten igenom från den här sidan. Vad märkligt nu. Gick det så mycket enklare. Dags att sätta dit stötdämparen med. Då, när den är på plats, då hänger bakaxeln faktiskt själv. Nära. Nu så då. Nu hänger han jädra i luften själv. Så. Ja. Vilken känsla. Den är på plats. Ska jag bara dit med lite stag och krängningshämmare här bak, så blir det skitbra. Det hade varit gött med en hjälpande hand alltså ibland. Jag ska inte säga annat. Så. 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 Ja, då är vi på avslutningsfas, eller vad man ska kalla det. Den blir en bricka med, ska vi ha. Där har vi. Så, det ska sitta en kopp här. Men tror det eller ej, ja, trodde jag hade allting. Men inte den grejen, så det får bli och införskaffa det. Ja. Nästa.
Jag får dit den fjädern. Sådär. Sitter den, men det återigen bara provmonterat. Allt ska ju sättas dit riktigt. Så. Nu har väl nästan allt kommit på plats på bakaxeln. Ja, då har vi fått vit det mesta på bakaxeln. Jag tänkte visa er lite så här hur det blev underifrån. Hyfsat kämpigt var det, men det gick till slut. Det var ju skönt. Så det, nu är den på plats. Skönt. Ännu ett steg närmare till att bilen förmodligen ska bli färdig framöver. Tack så mycket för att ni tittade. Hoppas ni gillade videon och vi hörs och syns. Så på återseende.